Erik och Filip ska spela in sin första långfilm där de själva ska spela erfarna skidåkare. Men sponsorerna har ställt ett ultimatum. Klara Vasaloppet på mindre än 15 timmar totalt. Annars blir det inga pengar. Så innan glamouren som skådespelare slår in är det bara att lära sig åka skidor. Välkommen till Längdskidskolan med Erik och Filip. Det är så jävla mysigt med den här sporten. Jag har liksom inte kollat min Facebook på 2 timmar. Man blir så här som i trans. Det enda som är viktigt är att ta sig framåt, uppåt eller nerför eller vad det nu är som gäller. Jag tror det som gör lite att man börjar bli förälskad i både sporten och de kvinnliga utövarna. Ja, idag befinner vi oss i Gällivare och på hotell Dundret där vi senare kommer åka ner till Hellnerstadion som ligger här nere och träffa ingen mindre än Marcus Hellner som ska lära oss att åka upp för backar, något som framförallt Filip här har haft stora problem med och skylt på allt från utrustning till dålig valla till. Nu är jag trött på det här, så nu ska vi se här om inte Filip kan få lära sig åka ordentligt upp. Ja, men exakt, jag känner verkligen att jag behöver det och jag tror väl att om det är någon person som kan hjälpa mig så är väl han. Han har ju trots allt en backe i Norge döpt efter sig. Exakt, så att vi får se vad han kan hitta på för något. Ja, vi ska ut och värma upp lite grann, så ja, kommer han. Det är kyligt här uppe. Ja, så vi kör lite uppvärmning och sen kommer han till oss tydligt. Ja. Bra, då kör vi. Ska vi gå hitåt? Ja. Hej, jag heter Filip. Jag har på mig såna här utebyxor som dagisbarnen har. Ja. Och sen har jag tumvantar. Ja. Man säger så att jag har klätt på mig lite extra idag för att jag fryser alltid när vi kör skidor. För att jag har för lite på mig. Idag ska vi inte frysa. Hur går det? Det går bra med tumvantarna eller? Nej, det... Jag förklarar att man inte kan åka i tumvantar men... kom lille pojke, kan pappa, kan pappa stänga vatten åt det här? Hjälp mig med vantarna. Så ja. Filip, bara min skida, du står på min skida. Men det här är Hellnerstadion, jag heter Erik, jag heter Filip. Vi börjar bli ganska bra på det här nu. Satsande längdskidåkare. Mina största meriter är ett VM-guld och 2 OS-guld. Idag är vi här in på min hemmaplan i Gällivare och vi ska öva lite grann på backåkning, vilket har varit ett litet problem jag har hört. Så det blir spännande att se vad det kan bli idag. Vi ser laddade ut. Ja, vi har värmt upp lite grann här. Fast det behövdes mer sen, för det är svinkallt ute. Jag håller på att sätta på mitt tredje par handskar nu här, för att det kända 2 räckte inte. I det här fallet så skulle vi gärna fokusera på att lära oss åka upp för backar. Om det går att säga att man kan träna på det. Det kan man absolut träna på. Mm. Det ska vi nog kunna göra. Ja, alltså, vi försöker lära oss åka diagonal i en backe. Och det är inte helt lätt alltid. Det viktigaste är att liksom öva, öva, öva. Det är det som gäller. Det gör de ju rätt. Det ska man bra. Försök att tänka att du ska luta på lite grann med överkroppen istället för att liksom resa dig uppåt varje gång. Och jobba väldigt mycket upp och ner. Så försök hålla, liksom, försök hålla det ganska stabilt med överkroppen i ett höjd. Testa en gång till och försök att tänka på det där. Det körde bra. Ja, det var bra.
det hörde ni från. Fan, det värmer i hjärtat. Alltså, det är kallt där ute, men jag tror mina fingrar har tinat lite nu faktiskt. Det, där. Det börjar kännas lite bättre i alla fall hur man åker upp. Det är viktigt att man vet hur man ska tänka, tror jag. Jag och Fille har inte vetat om det tidigare, så det känns skönt att veta hur man ska tänka. Vilken jävla bra. Jag fattar inte. Ja, testa mina skidor. Ja, testa för dig. Det kanske är lite bättre. Det är bra. Du glider bra nu på skidorna. Härligt. Och så kortar vi av lite och glider på. Nej, det var inte det. Ja, då har vi fått konfirmerat. Det är inte materialfel alltså. Ja, vi stryker det. Nu har du det bra. Fortsätt så här nu. Härligt. Ja, ah, det är bra. Kom igen nu, Fille. Hela vägen. Kom igen, bra. Ja, det är bra. Nu har du kommit med lite grann med glidet och så kort av. Härligt. Du kommer ju högre varenda gång. Nu ska vi göra det som man helst vill undvika egentligen. Men man måste ändå vara ganska bra på det, för det finns vissa partier och det är saxning. När man istället för att åka och glida i spåret så hoppar man utanför och saxar upp. I saxning istället för att, som i diagonal, då är det bara att få skidan. Liksom, trycket kommer ju liksom bakåt på något sätt. Ja. Saxning är lite grann att du ska från sida till sida lite grann. Det blir liksom egentligen, det blir ingen glidfas i saxningen. Utan där springer man egentligen bara på skidorna. Men när vi testar i backen är det lite lättare där. Som sagt, i saxning är det ju liksom, det är ingen glidfas. Det är faktiskt att man får inte glida heller, för att då blir det skate. Att man rör sig sidled för mycket liksom. Så att skidorna ska ju vara fast i backen hela tiden. Jag kan visa. Ja, så här i hennes stadion, det är hennes. Ja, han kommer upp i backen och ner. Oj, han leder, han kommer först. Ja, vi hann ju knappt kommentera, det gick nej. Lite fort där. Om man tror nu ska ni testa. Ja. Härligt. Ni märkte, det här blir ganska jobbigt alltså. Man springer mer. Skidor vill man ju försöka glida liksom, så du utnyttjar glidet för att komma upp istället för att, ja, för att börja springa på skidorna. Det gäller att känna att man liksom glider på skidorna, och det är lite grann det ni behöver hitta lite mer liksom. Och ett jättebra sätt att öva på alltihop det här, det är att åka utan stavar på platten. Då är det alltså ändå att tänka på diagonalen, åka stort och trycka ner och sen så försöka undvika saxa. Ja, helst, nej, det vill man. Det är något man tar till i de extrema backarna. När man, de gånger då man har tappat fästet, det kan ju hända liksom att du har vallat bort dig i skidorna liksom. Måste saxa, måste springa utanför. Men helst vill man undvika det liksom. Och nedförsbackar, då är det bara att stå på antar jag. Ja, det är det ju. Det är någon ställning som vi har fartställning. Så här, är det så här? Ja, det gäller att ta så lite vind som möjligt. En fartställning för mig är typ så här. Är den avslappnad? Ja, ganska avslappnad. Det är inte så avslappnat ut. I klassiskt vill man luta lite grann bakåt för att liksom lägga trycket tillbaka och inte få stå på fästzonen. Liksom. I Vasaloppet ser man ju, det kan vara ganska mycket vurpor i backarna där. Då gäller det att undvika de som ligger där och sprattlar. Liksom. Ja, undvik oss alltså. Vi ska åka Vasaloppet. Exakt, och gärna framför oss. Eller... Oj, där är det då! Ja, det är så. Ja, men vi åker ner här då och ser hur det går här. Det här kan ju bli kul. Jag känner att det är viktigt att vi kan den här backen, för det är där vi tänker göra något ryck nu under backen. Det vill man gärna göra en backa här. Ja, det är ett utmärkt ställe. Vi tänker på tunnel där i starten och sen så precis i backen, då drar vi om honom. Ja, det är där. Men riktigt så kan det väl vara alltså, en avgörande faktor att man är snabb upp för backa. Du vet ju ja, du. Absolut. Jo, men för min egen del är det väl där som jag har min styrka liksom. Att i backarna kunna åka fort och kunna växla tempo och allt det där. Men du har en backe döpt efter dig i Norge, eller hur? Ja, det... Ett par backar. Nej, det är väl de flesta backarna där borta. Nej, men det var ju i sprinten där, i Holmenkollen. Ja. Som, där i en av backarna där som jag avgjorde liksom sprinten. Och
det var väl en plan man hade då, att det är i de tuffa partierna som jag måste liksom, jag måste satsa allt på mitt kort, och det hade jag, det var ju där liksom, så att då ja, och det lyckades, så det var ju skönt. Då kallar de det för henne faktiskt. Ja, det blev lite grann så efter. Kul. Det är roligt att få träffa dig, för det känns som att man har på något sätt vuxit upp med dig. Ändå är du yngre än oss. Ja, det är så. Jag var lite. Han var så född. Ja, det är så. Chans att få den här döpt i Hammarstenbacken? Ja, vi kan väl säga det nu liksom. Du lär ju vara en av de som åker flera gånger. Ja, ja, ja. Varför kallas det? Jo, men han har åkt där 2000 gånger. Det var en kille, han kom aldrig ut. Ja. Ja. Skolan sista gången till. Ja, ja, det är sista chansen. Tänk dig, det här är OS. Det är uppfunnit en helt ny sport. Det är så här, bara en ansats, en backe. Jag tar upp för den, så är det klart. Nej, det ser mycket bättre ut, det tycker jag. Jag klarar min egen backe, va? Ja, men det är bra. Man ser att du dels tänder du till liksom. Det såg man. Men att du kopplar av lite grann och du gled lite bättre på skidan. Framförallt innan. Liksom. Ja. Det tror jag. Det kändes bra, måste jag säga. Ja. Det såg bra ut. Det kanske var för att det är min backe. Kan vi inte döpa Vasaloppet till mitt Hammarströmloppet? Nu jag kommer ju vinna hur som helst. Det är hur bra som helst på en sekund. Ja, det är lysande. Ja, grym insats. Tack så mycket. Det är roligt att se. Ja. Ni är taggade. Jätteära. Det kommer man långt på. Ja. Att du kunde ställa upp och hjälpa oss. Ja då, inga problem. Ja, men fan, verkligen. Tack så hemskt mycket. Det var hur kul som helst. Ja, tack själva. Verkligen. Det var grym insats. Och jag tror att ni börjar få lite kläm på det kanske. Ja, ja. Nej, men jag känner absolut något mer. Ja, det har vi konkret bevis på. Ja. Jag står ju här uppe. Det här var gett resultat. Ja, nej, gud. Det är bara, och mitt tips alltså, det är bara nöt på. Nöt på vidare. Ja. Det ska vi göra. Ja, ja. Kanon. Ha det gott. Ja, men vi fortsätter det här uppe då, eller? Jag vill neråt. Ja, okej. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Man kan väl sammanfatta det här med att det var ett väldigt lärorikt och även underhållande avsnitt och episod som vi fick gå igenom här. Och jag hoppas att ni där hemma har kunnat snappa upp någonting när det gäller backåkning. Jag hoppas att de ser någonting också, för jag känner att vi andas så mycket i den här. Ja. Det är kallt här ute nu. Men. Det är väldigt kallt. Men efter lite åkande och lite teknikförbättringar så blir det lite... Nu är jag ganska varm faktiskt. Ja, jag känner mig också bekväm. Men som sagt, se till att gå igenom diagonalen utan stavar först. Ja. Det har ju vi fuskat lite med, men det är för att vi måste klara av Vasaloppet i år. Så vi hoppade ett steg där. Men ja, annars... Vi kommer göra det också. Hemma. Jag står hemma och kollar på tv så här. Ja, det är samma här. Det är bara nöta. Ja, vi ses nästa gång. Oh. Vad har vi lärt oss i det här avsnittet? Behåll lutningen framåt. Och korta av stegen i uppförsbacken. Saxning är endast den sista utväg. Luta aningen bakåt i fartställning nedför. I nästa avsnitt åker killarna sitt första tävlingslopp. Och behöver därför lära sig allt om rätt skidutrustning. Det är som Robert Aschbergs huvud ungefär.